nu, Kristina, så är det dags för dagens höjdpunkt. Om du skulle välja själv, vad skulle du helst av allt vilja göra då? Ja, kanske gå på en musikal, kanske Kristina från Duvemåla. Jag har någonting ännu bättre. Vi ska gå på Mamma Mia. Va? Är det sant? Har du fått biljetter dit? Biljetter? Det behöver man inte. Välkomna till pizzeria Mamma Mia. Halli, hallå Dasse. Vi vill ha en danäsbåt och så en Dasse special med extra lök. Vad vill du ha, Kristina? Tror det var musikalen Mamma Mia du menar? Den? Fy helvete. Usch, vad trist. Det får du aldrig uppleva så länge du är gift med mig. Har det gått, Kristina? Det var lite flottigt. Ja, Dasse han snålar inte med danäsen. Ulf, jag skulle vilja säga dig en sak. Jag vill också säga en sak till dig, Kristina, som jag har tänkt på. Vadå? Men säg du först. Nej, säg du först. Okej. Varför fick man ingen pizzasallad? Tycker jag är lite dåligt. Vad vill du säga? Jag vill skiljas, Ulf. Jag vill inte ha det så här länge. Jag lämnar dig nu och så sover jag hos Magnus och Frida i natt. Dasse, varför får man ingen pizzasallad?